är precis i början på juli och Peter tar med mig ut på min allra första skyddsjakt. Skyddsjakt på gris innebär att man håller undan grisarna från växande gröda, det vill säga spannmål. Vildsvin är skapta precis som människan. Vi äter samma saker. De har ingen vom, de har mage som vi. Och spannmål tycker vi om, och det gör grisarna också. Frukt och rötter och bär och kött och fisk och name it, de äter precis allting. Och när spannmålen är i det stadiet att axeln blir så att säga mjölkiga, då är det sött och gott, och grisar är som vi, tycker de godis. Det som är sött gillar de. Och därför går de ut i åkrarna. Om man inte ägnar sig åt skyddsjakt och andra skrämselmetoder, då kan det bli enorma skador. Så ta in och lägg armen över så här. Så får du stänga slutet och säkra. Det kan stå en gris här, du kan inte ladda då. Det här är sånt där som folk kan komma att reagera på. Gå med laddad bössan. Men om du inte har laddat och det står en gris bakom kurvan där, då kan du inte ladda, för då hör den. Så att bara du har kontroll på säkringen och vad du har mynningen, så får vi ta den. Och folk gör sig ofta ironiska över att jag alltid håller på med skyddsstöd av alla olika varianter. Det här är nu ytterligare en ny variant. Men det här funkar kanonbra på skyddsjakt i åkrarna. Ja. Därför att när du smyger in åker, där finns det verkligen ingenting att ta stöd på. Och vi ska skjuta alla kulskott med stöd. Förutom löpande under drevjakt, men det är en annan sak. Det här är selektivt skytte på vissa speciella djur, och då ska vi vara noga med att inte skadeskjuta, och framförallt inte på sommaren. Det är varmt, svårt för hundarna att jobba när det är varmt, så säkra skott. När man ger sig ut på skyddsjakt så är det väldigt viktigt att tänka på vad du har för utrustning. Rätt klädd, väl inskjuten bössa, skjutstöd, en bra kikare och ett allmänt lugn och ro över jakten. Ingen stress. Du ska vara väldigt uppmärksam när du närmar dig fält, när du smyger i fält, och se efter om det finns andra djur ute. Det kan vara hjortar, det kan vara rådjur eller älgar eller vad som helst. Därför att djuren meddelar varann om det är en fara som dyker upp. Och ett rådjur som skäller och skuttar iväg ifrån ett fält när du kommer, då tar den grisarna med sig. Och hjortarna visar sina varningssignaler när de blir skrämda, och då försvinner grisarna också. Så att vara väldigt observant på andra arter som finns i närheten. Kommer det ett rådjur framför dig när du är på väg att smyga på en gris, sätt dig ner och låt rådjuret passera innan du fortsätter. Ta det lugnt. Ser du? Hela den här överkanten är det skadat. Ja. Inte mycket ännu, men de har varit här hela tiden. Och här ute ser du hela den här kanten. Ja. Vinden ligger så. Ja. Vi häckar här en stund. Och kommer det ut någon gris, så kan vi, har vi möjlighet att agera och gå mot vinden. Och så får vi se om det är något skjutbart. Mm. Så vi avvaktar här.
sätta oss här en stund. Där är första grisen ute redan. Där är första grisen ute. Jag tror att den är ensam och jag tror att det är en fjoling och jag tror att den är skjutbar. Men även små grisar kan ha kultingar, så vi ska vara helt säkra först. När du ser en gris på det här sättet och så ser du att det är en gris, då ska du titta runt om grisen hela tiden. För är det små grisar med, då ser du att stråna vippar. Svajar? Ja, när kultingarna springer, då rör sig stråna. Om du har tittat väldigt länge och de inte rör sig, då kan du börja anta att den är ensam. Men det är inte någon garanti, men du får åtminstone en fingervisning om att den är troligtvis ensam. Den blev den orolig när gick den tillbaka, men den kommer snart ut igen. Problemet, det är när grödorna är höga. Man ser ryggen på en gris. Man ser inte vad det är för gris. Och ser man inte vad det är för gris, så skjuter man inte. Därför att skjuter man suggor som har kultingar i fältet, så är de kvar till dess att bonden tröskar. Därför suggan har lärt dem var någonstans de ska gå och äta. Och om suggan dör i fältet, så kommer ungarna att stanna där. Och då har man ställt till ett helvete för sig. Så att det är väldigt viktigt att man inte skjuter av två skäl. Dels är det ett jaktbrott. Och dels bäddar man för sig genom att kultingarna blir kvar i fältet. Är du inte 100% säker, så skjut inte. Det är bara det som gäller. Det är det enda botemedlet mot att skjuta förande suggor. Det är att inte skjuta om du inte är 100% säker. Ställa dig upp när jag säger till och justera in den här. Så. Men inte nu. Rakt häråt. Kan du försöka smyga dig upp? Sakta, sakta, sakta. Sakta, sakta, sakta. Där kan du skjuta.
Jag tror du satt i ryggen, men det gick bra. Hur är det nu? Nej, jag skojar. Jag får se. Ska vi se, sprang den andra därifrån nu, eller? Var det spännande? Ja, det var... Shit, alltså. Ska vi stanna och vänta på nästa? Vi går och tittar. Oj, oj, oj. Har du landat? När du går fram... Ja. Ladda? Ladda. Varför tar du magasin? Nej, men jag ska bara stoppa. Jag är helt skaken. Jag okay. Måste bara... Det är som många gör fel. Efter att man står så här, då drar man upp förstoringen. Ja. Om du nu går fram och den hoppar upp på 3 meters håll och du har 12 gångers förstoring, då ser du ingenting. Så dra ner förstoringen, ladda. Inåtskott. Så. Så. Och så sätter den inte på axeln. Nej. För då tar det för lång tid. Just det. Så går du först. Ja. Lägsta förstoring. Ja. Och så går du mot den. Oh. Ja. Ja. Finn 5 fel. Jag vet inte. Det var... Är det något fel? Nej, det var klockrent. Oh. Den hoppade över diket. Alltså. Och det kom ingenting bakom. Nej. Den var ensam, men det var för långt för att se vad det var. Det var bara en gris som hoppade ut i åkern, men ingenting bakom. Och så sa jag till dig, jag har ännu inte sett mer än ovansidan av skallen och ryggen. Jag kan inte se om den galtar en sugga. Men när du ser det här och att det inte kommer något bakom, så kan man väl säga att då är den ju skjutbar. Mm. Och här ser vi lite grann vad den har haft för sig. Helt rätt. Rätt gris är skjuten. Den ligger här och den är död. Vi tar ur den och kör den till vilthandlaren. Mm. Och grattis till din första gris. Tack snälla. Hur känns det? Ah, det är svårt att ta in. Jag blir helt... Jag vet inte vars jag är. Härligt. Wow. Så ska det vara. Kanon. Bravo. Nej, där. Det är den här kompisen vi hade här nyss. Smidigt. Så jävla enkelt.